Den texten som jag har skrivit, som även finns i utställningen, det är någonting nytt för mig. Jag ser det som en nyckel in i de här världarna och landskapen som jag har fotograferat under en ganska lång tid. Och den här gången så har jag använt mig av ett infrarött filter. Den här infraröda linsen filtrerar bort den största delen av det för oss synliga ljuset. Så det som finns kvar är de frekvenserna som endast är synliga för en del groddjur, till exempel ormar och vissa insekter. Det blir som att växterna i sig eller allt levande reflekterar inifrån. Och det är lite den känslan som jag är ute efter, även i min text, den upplevelsen av världen. När det på något sätt vibrerar eller känns elektriskt. Många bilderna som i Silverskogen och Sensommardag och Klippsjön och Forest också, så har jag valt att göra dem svartvita. Men i till exempel de här bilderna med spegeln, där finns det ju delar som har varit tvunget att vara med i bilden. Och det är spegeln och den här sidenpyjamasen som var väldigt viktig. Och det handlar om hur den reflekterar ljus. Jag tänker det lite som en passage in i en annan värld. Och trespasser betyder ju också inkräktare, så det är en gräns som har korsats på något sätt. Men jag har bevarat den där röda färgen i mitt senaste verk som heter Pelarsalen. Som är en triptyk som är väldigt stor och väldigt röd. För jag tyckte det var fint att den fick vara kvar i några av bilderna. Jag har arbetat med hundar ett tag. I början var jag nog inte riktigt säker på varför just hunden kom in i bildvärlden. För jag började med att fotografera greyhound-hundar för länge sedan. Och jag tror att det handlade mycket om att jag är fascinerad av kropparna, hur de är framavlade, vad de uttrycker. Hunden som följeslagare och människans bästa vän och alla de här idéerna. Och hur den har avlats fram till vår avbild på så många sätt. Men samtidigt är vår underhuggare. De hundarna som jag har jobbat med, som jag kallar för stray dogs. Det är någon form av löshundar då, eller gathundar. Och i den situationen så blir de ju en pest eller någonting väldigt främmande och skrämmande. Som både väcker empati men också rädsla och förakt. Så jag tycker den är intressant på det sättet att arbeta med. För det är ett djur som både har väldigt hög status men också väldigt låg status. Men grunden i den här har jag jobbat med en armatur i armeringsjärn som jag sedan har svetsat ihop. Så den är väldigt stark. Det här är en lera som jag inte behöver bränna, utan den är pappersbaserad men stärkt med olika typer av lim som jag arbetar ihop. Så att den blir väldigt hållbar och kraftfull. Det sätter sig i allting det här. Så jag försöker minimera skadorna. Men det är intrampat i hela ateljégolvet så att det är ingen som kan flytta in här efter mig, tror jag inte.